Brukar försöka reta fram ett hugg. Han blir sur. Det är mysigt. Jag tar den. Ja. Bara för den är nyfiken på bytet så brukar det ta. Lägger den där. Så ser vi hur det går lite längre fram. Vi återkommer till dem sen. Så småningom. Stänger vi här och öppnar till den andra där nere. Så slipper man ha den i hasen. Dessa här hörde jag av förra ägaren att de var lite struliga med mat. Men vi får se hur det går. En tråkig feeding-video men vi inte får något hugg. Är den hög? Mm. Bara får jag en till bita också. Tuff en liten jävel. Ja, tuffare den där än en farlig. Så. Lägger vi musen där. Den sista då. Det var riktigt tuff där inne i det. Du ser hur den reagerar. Den är lite skyggare. Ja. Det är som bebisar ibland, att de är lite svåra att få igång. Men vi låter det ligga så, ibland tar de dem. Så vi får se hur det blir. Men nu ska vi släppa in sursor till våra grässnokar. Första gången vi matar dem här. Jag ska bara få på den är lite. Sitter lite så speciellt. Kolla så jag tar någon skorpioner i rummet. Han har byggt detta, han tror att någon speciell låtmästare. Jag får leka med det sen. Jag vill inte gå ut alls. Ja. Ska vi se. Har vi lite surfer här. Släpp in den här till en grässnok. Nej, någon där som är intresserad av musen i alla fall. Ska vi se om den är intresserad av surferna. Den är lite på hugget i alla fall. Ja, det var allt för denna gången. Men det syns. Ja, ha det bra. Hej.